Hej! Hallå! Hey. Läget? Det är kanon. Bra. Det står ju I'm fine. I'm fine. Och så är det skotthål här vid. Oj, du ser ut som en rappare nästan. Ja, jag kör ju lite blandat där vid. Jag är på som karaoke då på Viking Line. Och så en gång så fick jag pris då. Oj, oj, oj. Etta. Är det så? Oh. Fick du en pokal? Ja. Det låter bra. Vad ska du sjunga för oss idag då? Det är den här låten Another Brick in the Wall med Pink Floyd. Pink Floyd, jättebra. Mm. Men kör. Okej. Okay. Ja. Jag är lite nervös. We don't need no education. Teacher, leave the kids alone. Hey, scissor! Teacher, leave the kids alone. Oh yeah, pour her out just another brick in the wall. Jag måste säga så här. Alltså. Härligt. Jag ser absolut varför du vann den här pokalen. Ja. Det är bäst. Tack. Bra kämpat. Mm. Men jag tror inte att du ska vara med i Idol. Det är inte det vi letar efter för Idol 2016. Mm. Och jag tyckte att du var för bra, så jag måste rösta nej. Okej, tack så mycket. Tack för ändå. Tack. Tack. Ja, det blev ingen guldbeta. Nej, nej, men det var kul att ställa upp i alla fall. Ja. Gick det som du hade tänkt då? Ja, då, det tycker jag. De ena tyckte väl att det var för bra.